En av orsakerna till att fabriken växte upp här på Gårda, för den drevs ursprungligen med hjälp av en ångmaskin. Drivmedlet, kolen, kom ju då via proma som drogs på Mölndalsån. Och det hade man, lyckades man ju med, eller tack vare slussen som byggdes nere vid centralen på 1870-talet en gång. Vilket gjorde transporterna hit med kolpråma mycket, mycket lättare då. Och det berättas från den tiden också då, va, när man lastade av kolsäckarna här och bar in, så var den vissa eller yngre personer fick då räkna kolsäckarna som de bar in, och efter ett visst antal så fick gubbarna en sup som belöning också. Efter, om det nu var 20 eller 50 säckar, det vet jag inte riktigt, men så det berättas om det i alla fall. Här i butiken säljer vi olika produkter som vi tillverkar själva på alla de gamla maskiner som står här på renfabriken. Det kan vara allt från band som vi väver på bandvävstolar eller flätar i flätmaskiner. Den här maskinen flätar snören. Den har 24 spolar, 12 går åt ett håll och 12 går åt motsatt håll. De dansar runt, och det som bildas är ett rörformat snöre, alltså med ett hål inuti. Och man kan ha kärnor i det här också då. Det blir som en omflätad strykjärnsladd i princip. Det fungerar på det sättet att trådarna kan flätas runt en kärna. Det här trådarna är konsilke som vi brukar köra bara för att visa. Vi har haft den med oss på turistmässa och så vidare, andra utställningar. Som en liten reklam för den fabriken. Det kan vara handdukar som vi väver själva på Sveriges äldsta fungerande maskinvävstol. Givetvis med matchande handduksband. Vi syr olika produkter utav det som vi väver och tillverkar. Och nu sen förra året på hösten så säljer vi också många olika slags spetsar som vi tillverkar på spetsmaskinerna från Jingri. Här finns några exempel på de spetsar som vi kan tillverka på de fyra spetsmaskinerna som står här. Tack vare att det finns olika hålkort, remsor, så kan man byta mönster på dem och göra många olika spetsar. Och de kan göras i bomull, och de kan göras i lin, och de kan göras med olika färger. Och sammanlagt så blir det ungefär 100 olika typer utav spetsar. Här är breda spetsar med motiv av hästar och flickor som dansar, stjärnor, blommor, fjärilar. Det kan vara hjärtan, gamla hyllremsor som vi har använt för att göra julkort och gratulationskort, klippt av och limmat upp. Vi har öppet varje måndag från klockan 17:30 till klockan 19:30. Den andra söndagen i varje månad har vi också öppet. Och det är öppet då mellan 11 och 14.